son yemeği asıl. Hallå, välkomna tillbaka till Spelpodden. Idag är vi äntligen tillbaka med FIFA som har varit borta ett bra tag. Vi ska köra draft idag, en draft challenge tänkte jag köra. Så vi hoppar in i draft. Det är min första draft challenge på kanalen, så vi kör de snabbaste spelarna och så kör vi nu helt enkelt. Och här ska vi väl då välja formationer. Det är klart, jag vill ju ha yttrar i alla fall. Ska vi testa en 4-4-1-1? Vi kör den här, 4-4-1-1. Det kör vi på. Så ska vi se, snabbaste spelarna alltså i varje läge. Och då menar jag alltså acceleration och maxfart tillsammans. Så det som är snabbhet-attributet. Då har vi alltså Özil, Lewandowski, 91 på bäst, 88 på Messi, 91 på Hazard. Och är det lika som det är nu på bäst och Hazard, då får jag välja själv. Och då kommer jag välja bäst för att få testa en ikon, såklart. Vi går rakt in på forwarden och ser vad vi får här. Ska vi se, 88 på Ben Yedder blir det. Jag hoppar över det där, jag orkar inte att det tar så lång tid. Så jag hoppar över när det ska gå upp lite långsamt och tar direkt. Det är Wijnaldum snabbast här. Här är Werner snabbast med 95. Här ska vi se, ja det är Castro med sina 68, hade ju hellre haft Moy eller Ito Raspe, men det blir Castro med 68, länkar i och för sig med Werner bra, men jag vet inte, ska vi se nästa 79-77, Di Maria, nej Felipe Andersson blir det på 94, ja de här två ser roligare ut, men det blir Felipe, vänsterback då, 82 Fernandes, 81 Chilwell, 79 Hector, 81 Mendy och 74 Renner, det blir Hernandez, 82, backar då, ska vi se någon snabb här. Ja, det är Silvers. Jonas Olsson har vi där. Riktig råtta. Men det blir Terzi med 51. Nej, jag trodde vi skulle få en titel med Koulibaly. Det är ju faktiskt inte fel heller. Koulibaly med sina 74 snabbhet. Välkommen till mitt lag. Högerback. Blir 77 lang. Det är Cancelo på 88. En bra högerback har jag hört. Jag har aldrig testat dem själv. Det är min första draft tror jag faktiskt på FIFA 19 här. Så det ska bli väldigt kul. Kanske min andra. Målakt kommer jag ta. Alltså det attributet som är på samma plats som snabbhet. Alltså dykning i det här läget. Och då får jag alltså välja med Lloris och Buffon. Ingen av dem linkar ju med någon av mina backar hit. Jo, Buffon jag faktiskt. Men jag kommer inte spela med den silverbacken. Så det kommer jag faktiskt inte göra. Jag kommer välja jurist där faktiskt. Jag gillar att börja här längst till vänster. För att då vet jag liksom när jag kommer bort i reserverna vilka positioner jag saknar. Och då behöver jag inte välja en anfallare om jag vet att fan det är en vänsterback jag behöver. Men alltså här så kan jag välja. Jag kanske väljer lite dumt här borta på reserverna. Och så kommer jag hit och så har jag bara ett på antal chanser. Så vi börjar med faktiskt här längst bort med målvakten. Jag tycker det är bäst. Nu får jag inte välja så sätt. Men ja, ni förstår vad jag menar i alla fall. Jag blir Kersny med 88. Tonelli, jag trodde jag skulle få Tonelli. Han hade ju varit så fin. Jaume Costa med sina 80. Men tänk om jag hade fått Tonelli, vet ni. 78 Mario Gaspar, välkommen. Och 94 på Forrest. 92 på Baldi Keita. 85 på Plea. Trezeguet är snabbast. Jajamän, Trezeguet med 84. Fint ju, två ikoner får vi i laget ändå. Det får man vara nöjd med. Neymar. Åh, oh, Neymar slår Hazard med en. Ja, oh, jag hade kanske hellre haft Hazard faktiskt. Men det blir... Neymar Junior med sina 93 snabbhet. Lite till bra fina spelare här nu då. Det blir Perisic 86. Vars här ska det väl vara Salah. Nej, det är inte Mané med 94. Tyson var lika snabb som Salah också. Men det blir heter han Saido? Ja, Saido. Saido Mané. Här har vi 80. Det blir Messi faktiskt. Hans UCL-kort. Kul. Det ska bli kul att testa honom. Det kommer jag aldrig göra i det vanliga läget. För jag spelar inte så mycket FIFA just nu. Så jag har inte så mycket coins och sånt där. Jag försöker villigt förbättra mitt lag. Men när jag spelar så lite så blir det ingenting med att uppgradera mitt lag just nu. Jag spelar väldigt lite. Nu ska jag försöka få ihop det här. Så vi ses snart igen. Så det här är det bästa jag får ihop. Det är 89 kemi mot 86 betyg. Så jag har högt betyg men dålig kemi. Och det är framförallt den här killen Mario Gaspar med sina 2 kemi som drar ner. Alternativet är att sätta in den här silver mittbacken som jag tror skulle ge bättre. Nej, ge till med sämre kemi. Jag tror han får bättre kemi, men överlag så får laget sämre kemi. Men det blir att köra med Mario Gaspar där. Det här kommer bli ruskigt, ruskigt tufft. Det är bara hoppa rakt in egentligen. Så vi hoppar in i matchen. Nej, det gör vi inte. Vi väljer en tränare först och främst innan vi hoppar in i någon match. Smart. Ska vi se, hej, skön killen då. Ja, men det blir Peiras. Kan inte torska med den tränaren. Vilken jävla kung. Vilken kung. 177 med 91 i kemi och 86 i betyg. Helt okej, okay. Jag tror det kommer bli tufft med min Mario Gaspar. Som mittback där bara. Ja, det är ju bättre än mitt lag det här i alla fall. Framförallt kemimässigt. Han också en ytterback som mittback dock. Men fortfarande ett bättre lag än vad mitt är. Är det bäst? Trezeguet! Nej, men vad är det för skott?
Den här killen sitter ju och sover samtidigt som han spelar. Så här var han i början också. Vad håller han på med? Leif G.W. Persson vi möter ju för fan. Ja, det... Press G. Där sticker Werner. Här kommer Timo Werner. Hallå, han blir hakad! Men hur är inte det någonting? Han blir hakad precis när jag ska skjuta. Snälla domaren. Nu då, Werner. Ah, ja. Jag misslyckas med timern avslutet. Jag är ju som sagt jävligt ovan, så det blir svårt på någon jävla. Jag måste komma igång och spela mer FIFA nu, men jag har så mycket annat jag vill göra och som jag gör, så det är svårt innan. Men nu är han AFK igen för att bollen nu spelar. Jag fattar inte vad den här killen håller på med. Jag blir så jävla trött på det här. Ja, det... Jag är... Jävla jobbigt. Men till Plea, jag vet inte ens vem det är. Jag vet att han är högerfotad bara. Lägger vi in bollen. En dåligt inlägg. Hamnar hos Baldé. Bäst! Vilken chip! Jag har varit bäst, vilken chip! Det är faktiskt meningen att chippa, men jag tror aldrig jag skulle gå in. Ja, det är så kyligt. Kolla Baldé, vilken bollvinst också. Vilken bollvinst av Keita Baldé. Vilken central mittfältare han är. Det är nya Kanté. Ja, det är bra spelat och bäst. Och han heter... Och Trezeguet måste vara mål! Vilket jävla inlägg av George Best. Såna inlägg kan inte mina spelare i mitt lag slå. Helt synd. Och George Best är fan helt fantastisk hittills. Helt fantastisk. Det är rage quit redan. 37 minuter. Där får vi en rage quit. Första matchen är slut. Det blir 2-0 till mig. En rage quit i första halvlek. Vi går vidare rakt in i nästa match. Inte så bra kemi. Samma betyg som jag. Det ändå. Det ser ut som man har fått ihop det bättre. Men det kan inte vara någon spelare som har lika dålig kemi som Mario Gaspar i alla fall. Det tror jag inte. Men det är väl överlag sämre kemi på spelarna då, antar jag. Håll fokus på... Är det mål? Den ska ju Kersny ta. Jag ser ju direkt när han får time finishing att den kommer gå in. Men om man kollar på hur Kersny står så ska Kersny ta den där. Han släpper in den med mening. Det är så jäkla konstigt FIFA ibland. Att de liksom programmerar så att vissa grejer ska... De bara ska gå in. Det spelar ingen roll hur det ser ut. Nej, där flyttar jag målet riktigt dåligt. Nej, men det är lugnt, jag vänder det här. Jag får sluta vara sämst bara. George Best! Nästan! Inlägget! Nej, som sagt, jag kan inte slå inlägg. Valdé. Werner! Nej, att jag inte kan tajma bara. Fan! Offside på Trezeguet eller Werner eller vem det nu är. Nu, så blåser han en kvart senare. Werner hade i och för sig missat ändå. Varför ställer du 18 meter offside, Werner? Och kolla, vad gör han där nere? Alltså seriöst, vad är det för fel på den killen? Riktigt jävla rutten är han. Trezeguet! Så, jag tror att den ska gå in. Jag trodde den gick in. Helvete. Om jag, fan, att jag inte kan tajma. Här ska jag också. Jaga Trezeguet. Nej, vänder han om. Mycket bra. Stick med sig. Vad händer, Trezeguet? Ah, han vinner tillbaka bollen i alla fall. Ben Yedder! Jag kommer in i matchen nu i alla fall. Nej, inte rensa! Alltså, ni måste skilja på rensning och brytning i EA. Så jävla svårt är det inte. Men nu är det för sent också för att kunna hinna göra någonting. Bra. Mycket bra. Där. Kör nu Messi. Och så inlägget. Det är bra, men det är så dålig nick och bäst. Nej, så får han inte ens fram där, vet du. Och så... Vad så händer med switchningen där? Han som är närmast bollen är såklart han jag vill ska ha bollen. Blir det frispark för? Alltså han har så tur så jag skiter fan ner mig alltså. Han har så tur! En jävla autoblast! Straff! Straff! Det är sjukast jag varit med om. Den här killen har sån jävla tur. Inte mål, men jävla, ett jävla skott. Helt jävla bizarrt.
Jag vet att de patchat direkt time, men inte någon annan time vad jag vet, eller? Så, guldpaket, jumbo, guldpaket, bullkapel. Det är såklart det är dåliga belöningar när jag spelar så dåligt. Men vi uppnallar dem. Kommer komma fler FIFA-videos, även fast jag sitter och säger att jag hatar det här spelet. För det gör jag hatar alltid FIFA. Men någonstans är det ändå kul att spela för Line Show. Någonstans är det ändå kul att spela, fast jag tycker att spelet är så jävla alltså dåligt bara. Jag har tappat som fan med mitt vanliga lag nu, som jag inte ens hållit på med squad building challenges och sånt där som behövs. Men ni kan förvänta er mer challenges. Jag kommer nog eventuellt lägga in lite points framöver. Den här jävla Abdulrahman! Jag vet inte hur många gånger jag fått honom nu, men jag... Det är säkert 20 alltså. Och så mycket packs har jag inte öppnat. Jag kommer säkert lägga in coins eller eventuellt köpa FIFA points för att spela mer draft. För jag vill göra fler draft challenges. Jag tycker det här var kul. Det var en kul grej att köra bara speed och sen få sitta och liksom filura lite, eller vad säger man, på liksom hur jag ska få upp kemin. Det var kul. Sen gick det ju skit, men det får man kanske räkna med i challenges. Även om jag är fortfarande irriterad för det. För att han var så dålig. Det har varit fine om han åkte ut mot de bra spelare, men han var riktigt, riktigt dålig. Det här är ingenting bra heller, så det skippar vi. Och det är Ruffier. Men det var allt för den här videon. Jag hoppas ni tyckte att det var kul att titta på, även fast jag sitter och ragear. Eller så tycker ni att det var kul att titta på för att jag sitter och ragear. Tyckte ni det var kul, droppa en like, en tumme upp alltså. Och så trycker ni på prenumerera-knappen. Och så ses vi igen i nästa video. Halleluja, hejdå.